välkomna till ett nytt avsnitt av LSPDFR. Idag så är det väldigt dåligt väder. Oj, jag ska stänga ljudet på min mobil, sådär. Idag är det väldigt dåligt väder i spelet. Vi kör i Passat. Vi får se lite vad vi kör en radiopatrull alltså. Vi kommer köra lite larm om vi får några överhuvudtaget. Och sen lite trafik också. Det är åskar och blixtrar och det är dåligt väder och det är halt och det är blött. Och det är förfärligt. Så det är antagligen inte lika mycket trafik ute som det brukar vara. Se om vi kan ha något AL... Gud, hur sätter man på det? Nej, vänta. Nu måste jag tänka. Hur är det man sätter på det systemet? Attention all units. Citizens report. Vehicles racing on Palomino freeway. Då åker vi på bilrace i regn. Oerhört trevligt. 1, Adam 12. Respond code 3. Okej. En prio 1 sa de att vi vill åka på. Eller de, ville de att vi skulle åka på. Där var det lite farligt. Där kom en. Se om vi kan få luftenhet på någon av dem. Attention all units. We have units requesting helicopter support over Palomino Highlands. Hoppas. Oj, shoot. Det var inte meningen. Det är fullt action nu. Det är kanske en minut in liksom. Fullt ös på en gång. Ingen vila. Shit. Så se vilken knapp det var man hade spikar på. K va? Ja. Det kommer ju komma här borta. Luftenheten åker på de andra. Så. Då är vi klara på dem. Nej, inte klara. Men... Nej, nu är luftenheten här istället för vi har tappat den, tror jag. Ner på marken! Ut ur bilen! Ut ur bilen! Ja, du, ja. Ner på marken, ner på marken, ner på marken. Så åker vi kapten andra sen. Required for a suspect placed under arrest in Palomino Highlands. Copy that, dispatch. Roger. Måste åka ikapp. Vi ska iväg. Måste åka ikapp. Vi ska, oj, ända ner dit. Åh herregud, där kommer ta tag. Vi får köra på fort som appen. Så att vi kommer ikapp sportbilar. Det är inte så enkelt att köra ikapp sportbilar, så att säga. Inte i regn i alla fall. Det beror på om de är sämre före. Där hörde vi en explosion. Hoppas inte det var vår lustighet. Nej, han försvann. Han försvann. Ja, nu är pluppen borta. Nej, då avbryter vi. Ja, nej, alarmet fick vi inte ta. Ja, då åker vi vidare. Nu är vi helt plötsligt inne i stan. Wow! Vad gör du? Vad gör du, min lilla vän? Jag gillar inte. Du slår stopparen här. Ringer in... LC för en kupa. Får tillbaka här på kupan. Alltså söker upp registreringsnumret till 40 X-ray boy 0619 10 99. James Barlow, no vehicle flags. Okej, då slår vi stopp på den här bilen efter det här huset. Jag kör. Okej, han tar vänster. Det är lite dumt för oss, för det finns rakt framför honom
kan han köra köra rakt ner på motorvägen. Det vill vi inte om det skulle bli en biljakt. Så jag tänker lägga mig framför honom just nu. Så om han nu tänker köra iväg i en tacotruck så kan han inte. Oj, jäklar. Det var en hög trottoar, kan inte röra det. Så. Behöver inte värsta vapnet. Nej men kolla, nu börjar det klarna upp här. Inte vad jag vill. Så, nej, oj. Oj, stanna. Sådär ja. Ser du, han tänkte dra. Ut ur bilen. Ut ur bilen. Ut ur bilen. Ut ur bilen. Ah, jag ser ett problem. Den har ingen passagerardörr den här bilen. Han kan inte komma ut här. Det är ett problem. Jag vet inte hur vi ska lösa det. Vi kidnappar den här bilen. Det är exakt så här man gör i polisyrket. Ni får lära er de exakta procedurerna. Okej, ner på marken, ner på marken, ner på marken. Ner, nej, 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 ner. Ner. Har vi honom arresterad för sist? Vart är min bil? Hallå! Vart är min bil? Assistance required for a suspect placed under arrest in San Andreas. Adam 6, copy. We'll check it out. Det är det något. Roger. Spawn A, can you buy this in the tow truck later? Hello. Oj. Whoops, fel knapp. Jag backade sig förstås. Måste du springa rakt framför min bil? Ja, så måste du gå in i min bil. Den här bilen låter vi bra. Inte så biggy. Ska vi köra en högersväng? Dispatch calling unit 1, Lincoln 18. Okay. We have traffic alert for a grand theft. Det kan vi inte hjälpa. Vi ska ha en bil här borta som ska ha något efterlyst. De är, eller bilens ägare är kända för shoplifting, alltså snatteri. Det är fönsträdgården här. Om jag har rätt fel knapp, jag visste inte ens om man kunde gå ur. Va? Varför skulle du gå ur bilen? Jag klickade bara på fel knapp, det har jag alltid gjort. Vi ringer in på en QP på det här. Oj. Suspect's license plate 60 Henry Ocean Ocean 349. A warrant issued. Proceed with caution. Okej, okay. Ägaren för bilen ska ha en efterlysning. Okej, okay, vi har en bilakt. Vi har en bilakt. Gud vad det är blött och omysigt. Eller det är mysigt när man är inne. Men det är inte mysigt att köra bil i det här. Det är så himla halt. Jag tycker det är jättemysigt i verkligheten att åka bil när det regnar. Jättemysigt tycker jag det är. Men köra bil när det regnar så här när det är halt bilakt. Nej tack. Jag vet inte hur vi ska få ett stopp på den här bilen faktiskt. Jag vill inte ringa in en till enhet på grund av det här. Och jag vill inte behöva krocka bilen på något sätt. Nu är vi på väg ut mot en stor motorväg. Ja, det var där uppe. Jag ska börja flytta mig från brandbil i en bilak, tänker jag. Men det var där uppe. Oj, oj, oj. Det var nära.
Jag kör ju mer som en galning än vad han kör. Ja, vi avvaktar lite. Vi håller oss bakom, tror jag. Jag tror vi kommer behöva skada bilen i vilket fall som helst genom att göra en pitmaneuver på den här. Men vi håller oss bakom lite så länge. Okej, den här vägen går mot flygplatsen. Okej, vi kan vara på väg mot flygplatsen just nu. Här, vi kan få stå på bilen. Oj, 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 oj. Vilken bugg. Okej, vi saknar en dörr. Vi får ta extra försiktigt. Vi saknar förra dörren. Vi har säkerhetsbälte på oss. Okej, vi fortsätter rakt fram ut på the freeway mot vägen igen. Nu har vi skadat bilen ändå. Och vi saknar en dörr, så det var min säkerhetsbälte. Jag vill in en till enhet. Assistance required in La Porta. Units respond code 3. Copy that. We're in the vicinity. Okej, nu kommer mekanikern att byta många delar av det som har tagit det här. Det jag försöker göra är att försöka få in honom mot en kant så att det tar stopp för honom. Så att han, eller det är en tjej. Ut ur bilen! Ut ur bilen! Ner på mark! Ner på mark! Ner på mark! Ja, vi har redan ett utplanade. Det är inte många som jobbar idag. Två enheter. Så vi får åka på det landet också. Vi åker en på en prio 1 på den alltså. Så, okej, där kom bärgningsbilen och trafiken börjar rulla på igen. Vi drar till vårt larm. Prio 1 eller prio 2, det är varken eller alltså. Eller samma. Det spelar inte så stor roll. Det är ändå här nere tydligen, fast under, tror jag. Ja, det är under. Nej, vänta, här är det. Nu står jag på helt fel sida här. Det här var väldigt dumt ställe att stå på. Ja, sätter på blåljus så att folk ser att jag står här. Jag har ingen reflexväst eller någonting. Så att, oh, är det farligt. Springer över. Åh. Oh. Okej. Vi åker. Oj, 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 oj. Vi är ute efter en Prius. En Prius som det ska stå security på. Vi kör Prio 2. Vi måste runt och leta efter den här bilen. Alla
fartkameror och sånt är påsatta för att försöka hitta den här bilen. Så antagligen kommer vi snart få en uppdatering om bilen fortfarande körs. Stället jag skulle ha kört är flygplatsen. Det är så mycket bilar här, det går lätt att gömma sig på flygplatsen. Samtidigt är det mycket poliser, men... Ingen pris än. Ah, jag tror inte vi kommer få någon statusuppdatering, för jag tror inte jag blev klar med larmet helt där borta. Vi ska åka tillbaka dit. Körde jag fel? Körde jag väldigt fel? Men det är lugnt, vi är polisen så vi kan göra så här. Vi ska upp på den här stora motorvägen här uppe. Åka till föran. Vilken frontalkrock. Vi kör vidare. Vi kör en hit and run. Vi hade på blåljus. Oh, sorry. Svårt att köra fort i det här regnet faktiskt. Jag tror vi behöver göra så här. Så. Nu ska vi ha status upp för. Det ska vara bakom oss. En fartkamera har hittat honom i det här området för ett tag sedan. Så vi åker tillbaka. Suspect blocking heading northbound in Parral del Sol. Herregud, folk kan inte flytta sig. Okej, nu är det blottan. Jag ska tydligen åka i samma riktning som vi åker för att stanna nere. Så då är det blottan. Vår status är okej. Ah, shoot. Den knappen kan inte jag klicka. Okej. Nu blir det jobbigt. Kanske kan jag göra så här. Ah, kolla vad bra. Roger. Man ska klicka på F9 för att få upp menyn, men min Track IR var tydligen på. Och den använder F9 i före. Vi letar just nu efter... Där har vi den. Jag tänker inte se att trafikstopp, utan det är bara ute i bilen som gäller. All units, we are code 4. No further units required. Vi behöver starta hålar på en gång. Avsluta avsnittet så här. Inte det roligaste avslutet. Blev väldigt tyst på bilakten. Det var mycket att tänka på. Det var väldigt svårt att... Det är väldigt svårt att köra när det är så här regnet faktiskt. Mycket koncentration på det. Jag kan inte röra det. Så. Jag säger så här. Tack för att ni kollade. Och så ses vi i nästa avsnitt. Hej då.